ankomst till morgondagens premiär kommer att bli perfekt. Perfekt? Den måste vara enastående. När jag anländer till Heart Lake Citys hundtalangshow vill jag att min entré ska vara det första folk pratar om. Och glöm nu inte att det viktigaste är min limos nya design. Alla måste veta att borgmästaren är högsta hönset. Sätt igång nu! Ursäkta mig, Ersnivå. Kan jag hjälpa dig med någonting? Jag måste hämta... Oj. Stackars Nivå. Det tar jag som ett ja. Ett nytt konstverk, Emma. Den första årliga hundshowen. Det är ett sånt unikt event att jag tänkte göra affischer. Och förresten, kan du stå emot och rita av hundarna? Alla är så söta! Vilken bra idé! Toffee, hoppa! Stopp och belägg! Följer hundgodiset Heart Lake Citys livsmedelsbestämmelser? Självklart, herr Snivel. Det är mitt ekologiska och vegetariska hundgodis. De är även godkända för människor. Här, smaka! Jag sparar lite senare. Ja, hen? Nej, hen. Jag är säker på... Bra, Andrea! Stå still nu! Ja då, hen! Limodesignen, den har jag här! Duktig hund! Heroisk! Lite mallig! Ödmjuk, men värdig! Hej, Tanya! Gör du något om jag skissar lite? Jag förstår. När du ser någon i sån hög klass kan du inte bara låta bli. Så elegant! Fin! Och fluffy! Fluffy! Tada! Måste tvätta bort fläckar. Jag tror det kommer ta ett tag. Det är hundfläckar, inte smutsfläckar. Det verkar som att jag måste fixa hans programmering. Oj då. Ja, hen. Jag har inspekterat allting. Vi är... Va? Svansen är perfektion i rörelse. Ja, hen. Jag ska leverera limodesignen nu. Den kommer att vara färdig i tid. Jag lovar. Jag vill inte höra dina ursäkter. Men jag förstår inte, hen. Jag gav dem din godkända design och de följde den på pricken. Vi kommer att ha ett långt samtal om... Jag har aldrig sett något liknande. Borgmästaren har gjort det igen. En inspirerande kreation. Papsa, din limo är otrolig. Simon, du har överträffat dig själv. Limon är en megasuccé. Och fiskarna, helt genialiska. Bra jobbat, Hästnivå. Det är precis som jag skulle ha gjort det. Va?